Hej allesammans, mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag nu heter, och skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Little Nightmares. I förra avsnittet så sprang vi iväg från de här två kockarna som höll på att laga mat och försökte äta mig, men vi kom undan då och hamnade här. Ja, en stege som bara står där, det är ju jättepraktiskt. Det är inte alls så att någon har ställt dit den där bara för att jag ska ta den och det kommer vara en liksom fälla här uppe eller någonting. Nej. Vad är det? Vad är det? Jag förstår fortfarande inte vad vi är på för plats alltså. Oh. Hallå? Jag ser ljuset! Wahajajaj! Vi var på en båt! Och vad är ni för ena då? Ska jag klättra upp eller ska jag klättra ner? Jag tror jag klättrar upp faktiskt. Är det mer såna kockar som är tjockisar och som ska gå in här eller? Vi vill inte ha några fler. Okej. Fasen, åh jäklar. Är vi mitt ute på havet alltså? Det ser ut som att vi har liksom slagit ankar eller något. Eller men vad fan, är vi på en båt? Det där är ju en båt. Men det här ser ut att vara en byggnad nästan. Okej, en sak vet vi säkert och det är i alla fall att vi är mitt ute i havet. Men vi vet inte varför. Vad är alla de här människorna som är inte... Okej. Varför är ni så knubbiga allihopa? Alla är överviktiga. Varför har ni masker på er? Det här känns inte bra alls för mig. För mig alltså. Det känns inte bra för mig. Så vi var ute vid friheten, men ändå ska vi in igen. Och jag frågar mig själv, varför då? Varför kunde vi inte bara hoppat upp på den där båten och tagit den mot fastlandet? Varför går vi in i det här fängelset eller vad är det? Åh, där nere är Nia. Där nere är Nia. Åh, jag går här uppe. Det är lugnt. Det är lugnt. Inga problem för mig. Wow! Vad är ni för ena? Åh, du är ju... Ho på du. Kan jag klättra upp här utan att de ser mig eller? Hallå? Varför är alla som bollar för... Och var är ni på väg? Och där är hon! Hon! Det var ju hon som jag kastade sönder statyn av och fick hemliga saker. Det är hon som är den hemliga saken. Jag måste ta mig dit och kasta den stora hemliga saken som är hon. Eller kan jag göra det? Vi går in här först. Okej, det är värsta japanskt eller kinesiskt tema här. Häpp! Och ramla inte ner nu, häpp! Åh, häpp! Hello! Kan jag komma in här? Kan jag få komma in här? Det vore jättesnällt om jag kunde få komma in här. Åh! Paj till mig! Åh nej, det låter inte bra. Åh! Varför äter ni massa mat för? Kan jag ta tag i dina fötter? Okej, fortsätt du att äta din mat. Jag går vidare här. Sanna, kan du äta ditt kött istället, tack! Han är efter mig! Han kryper på marken! Upp här då! Nisk! Nej, men sluta följa efter mig! Jag vill inte att du ska vara här! Nej! Jag vet vad jag ska göra, jag måste upp här! Hoppa! Och ät eran mat, jag klättrar upp här! Hopp! Sluta! Kan du inte bara vara nöjd med den maten du har? Okej. Varför är jag här? Varför är jag just här och inte där? La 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 la. Men fortsätt bara äta eran mat. Åh nej. Åh ja, här kan vi springa in. Jag måste flytta på den här bara. Jag följer efter skogstomten. Skogstomten vet vart man ska. Det där var läskigt. Hej skogstomten! Jag älskar dig! Skogstomten! Jag älskar dig! Varför är vi här inne, skogstomten? Vi kan inte komma någon vart. Säg inte att jag ska offra dig, skogstomten. Nej. Skogstomten, jag tycker om dig för mycket för att göra det här. Men jag tror jag måste alltså. Okej, nu klättrar jag upp här. Ni får inte ta mig. Ni får inte ta på mig. Klättrar jag upp här. Okej, är det lugnt?
Det är lugnt. Det är lugna puckar. Det är lugna puckar. Jag tycker inte om er som äter massa mat och det, ni måste varför, ni vill, jag förstår inte varför de vill ha mig. Vad är det som är så bra med mig? Jag är så tanig och har inga muskler eller någonting. Det finns inget kött på mig. Varför skulle ni vilja äta upp mig för? Det makar ingen sens. Okej, här kan jag inte komma vidare. Ska jag gå över kanten här eller? Så här typ. Nej. Okej, stanna där ni är. Jag springer här då. Hoppar. Oh yeah, jag är snabb. Jag är parkourmaster. Är det gott eller? Kan man få smaka? Varför äter ni så mycket? Hallå? Hej hej. Nej. Jag springer tillbaka. Jag gör så här. Och han fastnar. Jag kan komma upp här igen. Och jag hoppar på din rygg. Aha, på boing. Yes. Han är snabb. Och jag springer och glider och jag. Aha. Okej. En hemlig sak här. Finns hemlig sak. Nej, inte du igen. Jag tycker inte om dig. Var ska jag nu? Vad gör jag nu? Okej, där dog vi första gången i det här avsnittet. Vad ska man göra här då? Jag måste ju lura honom på något sätt. Men hur lurar jag honom? Jag förstår inte hur man lurar folk. Och då stänger han dörren. Där ska jag gömma mig. Jag såg en låda där jag kan gömma mig. Okej. Jag gömmer mig här. Okej. Gör din business. Jag bara sitter här. Jag kollar inte ens. Om du måste gå, så gå. Jag dömer inte. Okej. Okej, men varför gjorde du så där då? Det var ju inte så snällt. Varför gjorde du så där för? Har vi någonting i den här? Jag tror jag vet vad jag kan göra. Jag tror jag kan kasta den här på. Så det går sönder, eller? Okej, nu låter det. Sju år av olycka. Okej, klättra här. Jag är smart. Jag använder min hjärna idag. Det brukar jag inte göra. Och nu är vi här uppe. Du trodde att du var smart. Du, din lilla matlagningskock. Men jag är smartare. Men måste jag börja ända härifrån? Det var inte så kul. Det var inte så kul. Måste jag springa till lådan igen? Gömma mig där. Så måste vänta på att han springer iväg. Nu tar vi det jävligt försiktigt här och ramlar inte ner den här gången. Okej. Åh nej. Det blev jättesmalt här nu. Jag måste gå på det här smala röret. Varför är du så arg på den där köttbiten där? Låt den vara. Okej, jag ska bara springa förbi alltså. Inga problem. Det fixar jag. Nu åker jag. Screw you. Hej då. Kommer han komma efter mig nu? Då blir jag ju ledsen. Nu springer vi fort härifrån. Varför hör jag någonting här inne? Det låter som att det är någon här. Ni är äckliga. Vad ni är äckliga. Du har en mask på dig. Jag springer så fort jag kan. Där kommer det några till. Glid här. Stanna där det är. Stopp på belägg. Jag dogade. Ja. Klättra då, varför klättrar du inte här för? Eller jag kan springa så. Varför kan ni inte bara äta allt? Det finns köttbitar där, ät det. Vi kött här med, varför vill ni ha mig för? Jag har inte så mycket kött på benen som sagt. Svänga höger. Ner här. Okej, jag förstår att ni är hungriga. Men kan ni inte lägga av? Snälla rara.
Och där är en, du med, ja. Sluta, sluta, men sluta. Fuck you! Det där var läskigt. Men vi klarade det. Utan problem. Eller inte utan problem. Nej, är jag hungrig igen? Det fanns ju så mycket mat på vägen. Kunde inte ha tagit något där. Vi måste hitta någon mat då. Jag vill inte äta någon råtta igen. Det funkar inte så himla bra. Jag mådde inte så bra i magen av det. Ja, ja. Du är hungrig. Jag förstår. Vi måste hitta något att äta. Hej, tomten. Snälla. Jag vill ha köttkorven. Korven. Korven. Snälla. Åh, nej. What? Inte skogstomten! What the fuck? Så det var, fanns en helt perfekt korv här som jag hade kunnat ätit. Men istället så äter jag den här skogstomten som inte har gjort mig illa alls. Förlåt mig, skogstomte. Jag önskar att det inte hade behövt bli så. Det hade inte behövt bli så. Jag hade kunnat äta korven, men varför? Jag vet inte varför det här hände. Åh nej, åh, där är du, ja, hej på dig. Hallå, vänta på mig. Jag vill också med. Vänta, hallå, vänta lite. Jag vill också åka hissen. Jag följer efter dig, okej? Hallå. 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 Okej, vi är framme. Var är du någonstans? Var? Ha! Åh! Jag trodde det var du. Men det var inte du. För det var bara kläder. Hallå? Så har du sprungit hit bort kanske? Damen! Damen med hemliga saker! Damen med hemliga sak... Hemliga sak, damen! Okej, vi har nyckel till det där ska vi ha. Jag trodde att damen var snäll. Men hon kanske är ond då. Eller? Är det du som sjunger eller? Hallå? Hallå? För det där är ju inte alls skitläskigt. Jag klättrar upp på dina kläder istället. Jag springer förbi dig! Okej, det var inte min smartaste idé. Hur i hela friden ska jag ta mig förbi henne? Jag trodde att du var snäll, damen, men du är inte så snäll. Jag smyger förbi så försiktigt som jag kan. Jag är jätteförsiktig nu. Okej, vi är här inne nu. Var har du gömt nyckeln då, din lilla fis? Nyckeln måste vara här någonstans. Var är nyckeln? Den här burken, eller den här vasen, eller krukan, om man ska säga. Jag tror den här vasen är... att nyckeln ligger här i. Men hur gör vi detta ens? Jag kommer ha sönder den här och hon kommer höra det. Och så måste jag gömma mig någonstans. Ska jag gömma mig under sängen då kanske? Ja, vi puttar den nu! Ner. Kommer hon in här, eller? Varför kommer hon inte in för? Okej. Jag plockar väl upp nyckeln då. Nu har jag nyckeln här. I alla fall. Är hon inte kvar? Hon är inte kvar! Varför? Varför? Sprang hon inte efter mig för?
Vad är hennes plan? Vad har du tänkt att du ska göra mot mig? Jag springer väl ut då, antar jag. Var är hon? Var är hon? Var är hon någonstans? Var tog hon vägen någonstans? Jag är jättenervös nu. Hon kommer ju komma här nu när jag öppnar den här och så bara... Spring. Ska jag stänga dörren eller? Jag stänger dörren efter mig. Okej. Är det hon som står där? Jag tycker inte om. Varför är jag så trött för? Jag är inte trött. Det här är skitläskigt. Var är hon? Var är jag? Vem är vi? Levande charader. Lalalala. Oh, var är du? Sluta med det här. Flyttar upp här. Jag vet inte vad jag ska göra. Plocka upp den här eller? Okej. Vad ska jag göra med den då? Vänta! Hon får inte se sin egna spegelbild. Det var därför spegeln var krossad där inne. Var är du? Jag ska visa dig en sak och det är ditt fula tryne. Som du inte sett på ett tag säkerligen. Vart tog hon vägen? Var är du? Men hur ska jag göra det då? Men jag kan ju inte se någonting. Jag vet inte vad jag ska göra. Nej. Jaha. Jag ska vara i det ljuset alltså. Jag vet vad jag ska göra nu. Ta den här och spring till nästa ljus. Var är ljuset? Här borta ljuset. Jag är ljuset nu. Var är du? Kom här någonstans då. Jag ska lysa på dig. Bam! Okej, jag gissar på att man måste göra det en gång till. För det brukar vara så i spel. Det brukar alltid vara, det är typ den tredje lagen. Eller vad fan det är, man ska döda folk 3 gånger. Jag var snabb den här gången. Var är du? Där, nu. Jag ser inte vart det är. Där är du nu. Ta den här. Hej, en gång till då. Det börjar bli intens. Var har vi nästa ljus? Niski. Okej, här. Var är du nu då? Jag ska lysa på dig. Där är du. Håll dig borta från mig. Oh my god, kom igen, ta upp den nu lilla fjärten, kom igen. Det kan inte vara mycket kvar nu. Kom igen lilla fjärten, du måste vara snabbare än så här. Vad är du nu då? Och nu gick det sönder. Det blev mörkt. Lever vi? Lilla fjärten? Lever du? Okej. Och jag är hungrig. Ska jag äta dig nu? Eller? Vad ska jag göra? Jag känns inte bra att jag går fram mot dig nu. Men jag gör det ändå. Okej, jag äter upp dig. Okej. Nu har vi alltså blivit kannibal här. Vi har gått till kannibalism. Okej. Får jag din kraft nu eller? Eller vad sker? Vad är det som sker? Det här känns inte bra. Det här känns inte alls bra för mig. Ha.
Hallå? Okej. Nu åker vi hiss eller? Vad händer? Vad... Oh, lilla fjärten. Lilla fjärten, vad har du gett dig in i? Har jag kraften nu eller? Have I got the powers? Det verkar som att jag har the powers. Åh, får jag döda folk nu? Okej, kan jag använda min kraft på dig eller? Oh, jajamän, du trodde du kunde äta mig. Men det kunde du inte. Yes, yes, yes. Det här känns så bra när ni försökte äta mig förut. Och nu kan jag bara bam, bam, bam. I've got the power. I've got the power. Unlimited power. Ja, nu blev jag eran värsta mardröm. Tjena ögat. Tjena ögat. Jag var rädd för dig förut, men det är du som ska vara rädd för mig nu. Åh, det blir ljust. Okej. Okay. Nu går vi upp Stairway to Heaven här nu då. Och då kommer vi ut till ljuset. Hej då lilla fjärten. Lev ett bra liv. Ska tänka på dig. Hej då lilla fjärten. Jag kan inte se dig längre. Hej då. Vad är det jag hör? Och skogstomten. Ja ja, häng med mig skogstomtarna. Snälla. Hej då skogstomtarna. Ah. Oj, oj, oj! Det här var det slut på spelet. Wow. Det var mycket kortare än vad jag trodde det skulle vara. Men jävlar, så bra det var. Jag tyckte verkligen om den mörka atmosfären. Jag gillar designen på spelet. Och det var liksom, det var svårt. Men man fattade ändå vad man skulle göra till slut. Det var inte så här att jag var tvungen att kolla upp någonting vad man skulle göra. Jag fattade ju till slut vad jag skulle göra. Och det är kul att ett spel inte bara, det här ska du göra, gör det nu. Utan här har du lite grejer. Du kan få klura ut vad det är du ska göra. Jag hoppas att ni också tyckte att det var bra spel och en bra serie. Det blev en ganska kort serie, kortare än vad jag trodde den skulle bli. Men det var slut på spelet där, tyvärr. Hoppas att ni gillar den här serien, men där är det tyvärr slut på den här serien. Om du gillade Little Nightmares och vill se mer att jag spelar sådana här spel hela spelet och sen genom hela spelet. Ja, så glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla knappen. Prenumerera om du inte redan gjort det. Så, hörs vi nästa video. Ha det så bra och hej då. Ja, jävlar vilket spel alltså.